Hej. I den här videon så ska jag och min kompis Debora göra en life tag som det heter. Och det är lite frågor om livet. Det är 10 frågor. Men vi börjar med den första. Vilket år har varit bäst och varför? Oj. Alltså jag tycker typ att det här året har varit bäst. Det här året har faktiskt varit bäst. Och varför är för att jag har lärt känna Debora. Ja, jag tycker samma. Det var jättekul. Men det har varit jättekul det här året tycker jag. Ja. Vilket år har varit värst och varför? Okej, jag har faktiskt ett år som jag tyckte var värst. 2012. Det var det året som mina föräldrar skilde sig. Det var som så stor förändring när jag började bo hos 2 föräldrar. Alltså jag vet det faktiskt inte. Jag kommer inte ihåg det år så. Jag kommer ihåg grejer som har hänt. Men... om världen skulle gå under, vad skulle du göra din sista dag? Jag skulle föra till USA. Jag ville att sjunga på en konsert. På en sån här stor konsert. Typ så här med Miley Cyrus eller någonting. Om det var typ så här sista dagen. Men ja. Jag skulle säkert inte få det. Men jag skulle typ fara och resa. Jag skulle ätit. Jag skulle bara ja, man skulle äta allt. Man ska äta allting. Man köper upp alla sina pengar på mat. Bara glömmer man allting. Och så bara äter man, frossar i och så ser man på sina favoritserier tills jorden går under helt enkelt. Vad längtar du mest till år 2015? Att köra moppe. Jag kommer inte få göra det den här sommaren. Och men du hinner lite. Jag kommer hinna lite, men det är på hösten och det är typ så här cirka en vecka. Men jag ska inte köra moppe. Jag vet inte om men du ska händer. Åka. Ja, jag ska följa med dig. Vi har planerat allt. Vi har redan planerat allting ska gå till. Moppe och gymnasiet. Ja. Alltså man längtar som ändå dit. Det känns ganska stort. Men det är ju ett år kvar. Ja, år kvar. Vi kommer ju gå 9 till hösten. Vilket minne skulle du vilja upprepa sig? Alltså hända igen? Jag skulle vilja fara till Thailand igen. Jag skulle vilja åka till Cypern igen. I Cypern? Vad säger jag? Jag har inte varit i Cypern. Om du skulle åka till framtiden, vad skulle du ta reda på? Jag skulle se hur jag ser ut då. Jag med. Hur jag lever. Mm, och vilket jobb man har. Mm. Hur det har gått för en, vad man vart är man då. Bor och så. Om du skulle byta kropp med en kändis 2 dagar, vilken skulle det vara? Alltså jag vet inte. Jag skulle nog vilja vara Miley Cyrus. Jag skulle nog vilja vara Kinsa. För hon verkar ha ett jätteroligt liv tycker jag. Vad skulle du vilja hända under 2015? Jag skulle vilja att jag hade bra betyg. Bra betyg så att jag kommer in på min linje. Jag vill komma in på det, alltså det man önskar. Vem skulle du vilja träffa igen? Någon som har gått bort? Jag skulle nog säga min farmor. För jag har typ nästan inte ens träffat henne. Alltså jag skulle också säga det faktiskt. För jag... nej men ja. Din farmor? Ja. Jag blev ett näslor. Gör du? Ja. Men nej! Men bajs! Om du vann 1 miljon, vad skulle du göra då? Wow. Shoppa, resa. Äta. Jag skulle typ flytta hemifrån. Det här var faktiskt alla frågorna och ja, nej men det här var den här videon och jag hoppas att ni tyckte om den. Ni får gärna gilla om ni vill se fler videos med Debora. Sen så ses vi och hörs i en annan video. Ja. Hejdå! Hejdå!